Centerpartiet ska välja ny partiledare och det ser ut att bli Muharrem Demirok. En kandidat som varit väldigt omdiskuterad. Jag står här med Dick Eriksson och vi ska fördjupa oss lite i varför han har blivit så omdiskuterad. Ja, precis. Vi kan ju börja med att tala om de tre kandidater som fick vara ute på valberedningens uppdrag och turnera i Centerlandet. Och det många kritiserade då var ju att Helena Lindahl inte var en av de tre, för att hon är ju den som har profilerat sig mer som en kandidat för det gamla Centerpartiet, Landsbygdscentern ja, de värden som finns på landsbygden, lite mer av konservativa traditioner. Och hon röstade emot Stefan Löfven 2018 då, när Annie Lööf gjorde upp med januariavtalet med Socialdemokraterna. Så hon var ju verkligen en annan tyngdpunkt inom partiet än vad de här tre som var ute. Men vi får se vad som händer på partiets extra stämma den 2 februari då, om valberedningen har stöd nu för Murre, som han kallas, inom partiet. Det är intressant det där, för de här tre som valdes ut av valberedningen var ju ganska lika. Mm. Exakt. Det var ganska svårt att urskilja vad de egentligen stod för och vad som utskilde dem, eller hur? Ja, en del har sagt att det var Annie Lööf som har givit tillstånd till att de här tre kommer och är de som hon tycker är värdiga att efterträda henne, så att säga. Det vet vi inte om det är sant, men det är ett rykte i alla fall. Ja, vi går vidare. Ja. Och han är då, Demirok är då omdiskuterad eftersom han har inte varit särskilt öppen med att han är dömd två gånger för misshandel då på 90-talet, så det är ju ett tag sedan. Men det är ändå två väldigt tydliga domar. Mm. Och du har hittat något intressant? Ja, alltså det som inte har kommit fram i andra medier hittills tycker jag är hur Demirok har uppträtt i domstolen. Då, här är det då 99 då han är åtalad för misshandel och har skallat en person. Och då säger han att han varken erkänna eller förneka, eftersom han inte kommer ihåg om han skallat den här personen. Men så skriver domstolen att Muharrem Demirok gör gällande att han ska anses ha handlat i nödvärn om tingsrätten finner att han har skallat den här personen. Det är ganska intressant, eftersom man inte kommer ihåg om han har gjort det eller inte. Exakt. Han kommer ihåg eller hävdar att han har gjort det nödvändigt, men han kommer inte ihåg att han har gjort det. Och det där är ju en sån här glidning som antyder på att det är inte särskilt trovärdigt försvar från hans sida. Och det där har säkert bidragit till att han blev fälld. Va? Även om det finns ju vittnen som har sett det här hända, att den här personen som blivit utsatt var lugn vid tillfället när då Demirok oprovocerat har skallat honom så att han blöder. Så att det är väldigt märkliga omständigheter, och han har då som sagt inte varit särskilt öppen och ärlig med hur han, vad han har gjort. Va? Och det är väldigt riskfyllt för en politiker att inte vara öppen med de fel och brister man har begått. Va? För vi alla människor begår fel och brister av olika sorter, men ska man vara politiker då behöver man vara ärlig med de fel man har gjort, och det är ju tveksamt om man kan säga att Demirok har varit. Här har man fått dra ur honom vad som har hänt. Precis, och så här låter det inte riktigt nu, utan nu är han ju öppen med att han har gjort det här och kallar det för ett misstag och så vidare. Mm. Men ja. Ja, det är väldigt halkigt, eller vad man ska säga. Mm. Och som sagt, valberedningen visste inte om det här när de nominerade honom, eftersom det är någonting han har undanhållit. Mm. Men han har ju fler saker i bagaget som vi har vetat om länge. Ja, precis. Det här är ju ett ökänt Twitterinlägg då från sommaren 21. Då. Mm. Så det är ju väldigt färskt och öppet. Där han då kallar att han är riktigt jävla trött på äldre vita män. Mm. Därför att de slänger ut sig påståenden och blir lätt kränkta och så. Alltså det är ju väldigt generaliserande inlägg. Hur lämpligt är det för en
tilltänkt partiledare att uttrycka sig på det här sättet mot en etnisk grupp? Nej, precis. Att peka ut en etnisk grupp, det brukar vi ju kalla på ett visst sätt. Ju. Mm. Och det är väldigt många som gärna använder det när det gäller andra grupper. Mm. Men det är inte när det gäller då svenskar naturligtvis, då är det ju helt okej. Men från ett visst håll. Va? Och så då, ja, det här uttrycket att man är riktigt jävla trött på någon, men politik går ju ut på att argumentera. På att försöka övertala, förklara vad saker och ting är. Och blir man då jävligt trött på att man behöver göra det, då är det frågan om man har sökt rätt jobb. Mm. Och vad säger du om Centerpartiet, att man... att man kan tänka sig en sån här person som partiledare som uttrycker sig så här? Ja, nej, men det är ju verkligen en fortsatt färd ut på den här identitetspolitiska skalan som ju både Vänsterpartiet och Miljöpartiet finns på. Och där är det ju rätt trångt redan. Så det är underligt att partiet vill ha någon som finns där. Mm. Sen så har vi då hans egna bakgrund så att säga. Att när han väl blev vald så skrev en stor turkisk tidning som har ungefär lika många följare på Twitter som Aftonbladet och Dagens Nyheter i Sverige då. Ja, precis. För han har dubbelt medborgarskap. Svenskt och turkiskt. Hans familj kom från Turkiet. Just det. Ja. Han själv är ju född i Sverige då, men familjen därifrån. Och i den här tidningen så tackar han då 50 000... ja, nu vet jag inte översättningen här, det är Google-översättning, men medborgare som bor i Sverige för deras moraliska stöd. Och det där tycker jag också är tveksamt, alltså att man tackar en etnisk gruppering för deras stöd i ett politiskt val. Mm. Alltså i Sverige har vi demokrati där vi utgår från att man framför argument och har olika sakpolitiska förslag och vilken inriktning man vill ha på landet i olika politiska frågor. Och det är det som ska avgöra vad man röstar på, vilken inriktning man vill ha. Men här är det då att vilken etnisk bakgrund kandidaten har. Mm. Det är ju en sorts klanröstning kan man säga. Det är som att han utgår från att de stöttar honom för att de kommer från samma plats. Exakt. Ja. Va? Och det där är inte någonting som vi brukar göra i Sverige, utan vi brukar ju titta just på innehållet i politiken. Vill man ha vänsterekonomisk politik eller högerekonomisk politik? Vill man ha mer regleringar, mindre regleringar, mer invandring, mindre invandring? Det är ju den typen av sakfrågor som man borde diskutera i en demokrati. Inte rösta efter vilken grupp man tillhör. Va? Så det här är ju ett medgivande av att han ser på politiken på det sättet. Och det tycker jag är också någonting man verkligen kan diskutera. Mm. Han har ju valkampanjat i Turkiet. Och sen har vi det här då. Vad säger om hans lojalitet? Ja, det är ju det man kan fråga. Va? För att vi har ju ett tidigare fall med den här Mikael Yüksel som var då toppkandidat på Centerpartiets riksdagslista i Göteborg i valet 2018. Och då, det var då Kurdi Baksi skrev en artikel i Expressen där han ifrågasatte Yüksels position då. Att han var mer lojal mot Erdogan då än Sverige. Och då uteslöt Centerpartiet honom. Men som du ser i samma artikel från Kurdi Baksi så nämner han också Demirok. Mm. Men 4 år senare då är han föreslagen som partiledare. Hur kan det komma sig att det blev så? Ja, det är också väldigt märkligt, för den här artikeln har ju Centerpartiets valberedning känt till. Eller borde känt till när de kollar upp sina kandidater. Och då är det väldigt märkligt att man inte har ett svar på vad det här handlar om. Mm. För det är ju märkligt att agera att den ene blir utesluten och den andra blir föreslagen till partiledare. Det är... Ja, verkligen. Och det här är ju som sagt någonting som de borde ha känt till. Ja, precis. Ja. Och man borde haft ett svar på varför det är sån enorm skillnad mellan de här två som då inför valet 2018 var. Och då var han ju högre rankad så att säga. Det var därför Kurdi Baksi riktade in sig på honom då. Medan Demirok då var kommunpolitiker. Mm. Ja. Så det är också en sån här sak som gör det tveksamt. Ja, vad tror du de här 4 har gemensamt? Ja, berätta. Ja, just det. Där Svensson var ju ett tag sedan han var aktiv. Jo, det är att de har varit kända för att de är kristna och aktiva i kristna kyrkliga samfund.
Och då har det bedrivits drev mot dem när de har fått olika positioner. Vi har ju ganska nyligen Elisabeth Svantesson blev arbetsmarknadsminister i Reinfeldts regering. Då var det väldigt mycket frågor om hon, vilken människosyn hon har och allt möjligt sådana här åsikter. Och Aftonbladet skrev då att Svantesson väcker en rad funderingar. Och så skriver de, om hon hetat Omar Mustafa hade vi jagat henne efter stock och sten för att få svar. Och det visar ju nu Demirok att så är det inte alls. Kristna politiska företrädare, de ifrågasätter medierna. Men Demirok då som är muslim, jag har inte sett en enda fråga om det. Nej. Det är lite dubbla måttstockar helt enkelt. Ja, det är verkligen det. Och särskilt som han har, nu har jag inte med det Twitterinlägget, men han har ju på Twitter inte varit emot bönutrop i Linköping till exempel. Så att och nu senast hade vi Julia Kronlid när hon blev vice talman. Då har hon fått tala ut och säga att jag är kristen och tänker inte skämmas över det. Liksom. Mm. Det är liksom en helt annan attityd till de som är troende kristna. Mm. Då ifrågasätts det. Men muslimen blir föreslagen som partiledare. Då är inte religionen uppe på dagordningen. Och det visar väl, tycker jag, att det fortfarande finns ett väldigt tabu att diskutera vissa aspekter som har med invandring att göra. Man säger ju att debatten är öppen nu. Det är den inte alls. Det här är fortfarande väldiga tabun som gäller. Och jag skulle nog förmoda att de som skulle vilja ta upp det här och fråga om det är rädda för att de får olika epitet skrikna efter sig. Va? Så att det är fortfarande väldigt trångt i åsiktskorridoren. Mm. Och sist men inte minst, Centerpartiet gjorde ett katastrofval 2022, 6,7%. Vad tror du om Demiroks chanser att lyfta Centerpartiet? Ja, jag tror att de här sakerna verkar inte Centerpartiet ha förberett sig för. Jag har inget emot att en muslim skulle kunna bli partiledare i Sverige. Det är inget fel i det. Vi har demokrati. Men man borde ha liksom klargjort, eftersom det är någonting nytt. Oavsett vad det är som är nytt på en partiledarnivå, så borde man förklara hur man har tänkt och hur man ser på det och hur man tänker hantera det. Och det har vi inte sett någonting av från Centerpartiet. Så det där det blir ju ett frågetecken. Och sen är ju frågetecknet också det här med oavsett vem som väljs nu den 2 februari så är det efter en partiledare som har dominerat väldigt mycket under mer än ett årtionde. Mm. Och vi har sett tidigare hur det har gått för dem. Vi såg efter Reinfeldt kom Anna Kinberg Batra och efter Jan Björklund kom Nyamko Sabuni. Och de fick avgå innan de ens hade drivit en valrörelse. Jag utesluter inte att samma sak kommer hända i Centerpartiet, att det kanske inte är Demirok som kommer leda Centerpartiet i valrörelsen 2026, men det får vi ju se. Mm, ja, det ska bli spännande att se om man sitter kvar till 2026 eller inte. Just det. Stort tack, Dick Eriksson. Mm. Och tack för att ni har tittat på Riks.